flickor, här är nya klasskamrat. Jag måste prata svenska. 18,0. Ta av kläderna nu. Eller Maja, föregå med ett gott exempel nu. I immer dottern sett. Gör så du bosar dig inte. Insikta snarare. Insikt är när man bara har cirkusdjur. Jag vill studera vidare i Uppsala. Ja, men ni kan inte samma sak som de svenska barnen. Ni måste vara här uppe, för annars så dör ni ut. Men om jag inte vill vara här... Ta tillbaka det du sa! Har jag sagt det? Ta tillbaka det du sa! Du litar mig till lappan, ja! Det är inte så här hon kan ha gjort många gånger. Han gav tillsammans med den barn och ger mig. Jag ger sig ut med mina snö. Är det inte du som är från Lappland? Som Niklas träffade? Men då kan ju du jojka. Jodla, jojka.